Hej! 1B. Idag är det den 3 maj och det är måndag. Solen skiner. Det är helt fantastiskt att våren är äntligen här. Och vi ska jobba med din hälsa. Vilka ord fattas? Skriv orden som fattas. Välj i rutan. Behöver. Jag behöver gå på toaletten. Vad betyder det? Jag förstår inte. Vad betyder det? Och jag gråter och är ledsen. Jag hämtar mitt barn på dagis. När jag går till vårdcentralen så mäter jag hur lång jag är på en hälsoundersökning. Jag träffar mina kompisar. Jag tränar många gånger i veckan. Doktorn undersöker min hals. Jag har ont i halsmandlarna och jag väntar i väntrummet på vårdcentralen. Och här är det. Ella, barn, det. Att hon är gravid. Och då är det så här. Ella. Ja, just det. Väntar barn. Och det menas eller betyder att hon är gravid. Det betyder att hon är gravid. 2. Leif och Barbro, varje vecka. För de vet att det är viktigt att röra på sig. Varför är det viktigt att röra på sig? Jo, det är viktigt att man tränar varje vecka. Leif och Barbro tränar varje vecka. För de vet att det är viktigt att röra på sig. Och Jakobs pappa, Jakob, på förskolan 4:30. Ja, man lämnar ju inte barnet 4:30, utan man hämtar barnet 4:30. Man lämnar på morgonen och hämtar på eftermiddagen. På barnavårdscentralen BVC. Jakob och hans pappa en barnsköterska. Jo, de möter eller träffar en barnsjuksköterska. På BVC träffar Jakob och hans pappa en barnsjuksköterska. Hon, Jakob, han är 105 centimeter lång. Och det menas med att mäter. Man mäter barnet. Mäter Jakob. Han är 105 centimeter. Och Lina har ont i örat. Hon är ledsen och gråter. 7. Hennes pappa tar med henne till vårdcentralen. Vårdcentralen. Man kan också säga WC. Vårdcentralen. Doktorn söker henne, undersöker. Doktorn undersöker henne. Och under är under bordet och söker. Jag söker min lärare. Man söker efter någonting i affären också. Jag letar efter kanel. Jag söker kanel. Undersöker, så doktorn undersöker henne när hon har ont i öronen. Och det sista ordet i hälsa. Lina behöver medicin. Så doktorn skriver ut ett recept. Så träna ordet medicin många gånger. Träna till att stava till det. Medicin och recept. Då kan man gå till apoteket och så kanske hon får penicillin. Sådär, nu kommer jag skicka ut första.
Och sen så kommer vi fortsätta med Jonna träffa Serdar. Så kan ni träna på två olika uppgifter. Lycka till!